Det här är Satellar XT, ett pålitligt radiomodem för affärskritiska applikationer. Häng med ska jag berätta mer. Satellar XT är ett radiomodem för pålitlig kommunikation. Det är byggt för affärskritiska system och tänkt att kunna sitta installerat i fält i många, många år utan någon som helst tillsyn. Satellar XT är version 2 av Satellar och det erbjuder både högre effekt och snabbare kommunikation. Men det är kanske inte framförallt snabbheten utan just pålitligheten som är det väldigt, väldigt centrala i Satellar. Satellar XT kan erbjuda hastigheter upp till 230 kilobit per sekund om du har en bredbandig kanal. Och har du en smalbandskanal så kan den hantera hastigheter upp till 38 och 4. Satellar den har kryptering, den har en rad olika nätverksfunktioner för att kunna bygga smarta, smidiga infrastrukturnät. Satellar den når långt, bland annat tack vare att den har en 5-wattsradio. Den har också en väldigt hög mottagarkänslighet. Radion den har dessutom digital teknik, vilket innebär att den kan utnyttja maximalt av kanalens bandbredd för kommunikation. Den är också effektiv på att filtrera bort störningar på grannkanaler. Satellar den har en nätverksanslutning. Den har två stycken seriella gränssnitt, RS-232 och RS-485 eller 422 på den andra porten. Den har också två stycken USB-kontakter. Spänningsmatningen ansluts med hjälp av en skruvplint och Satellar kan monteras på dynskena både med lysdioderna utåt eller om man har modellen med display med displayen utåt. Och jag berörde precis det här med display. Det är alltså så att Satellar finns egentligen i tre versioner. Dels den här med display och tryckknappar, vilket gör det enkelt att göra inställningar ute på en station utan att använda en dator eller device av något slag. Det finns dessutom då en modell utan display, därtill en modell som bara har seriell kommunikation och som kan fungera som repeater. Den här modellen kan man då använda på stationer som idag kanske bara har seriell kommunikation för att ersätta ett äldre RS-232 eller RS-485-modem. Men senare kan man då uppgradera enheten genom att lägga till stöd för Ethernet-kommunikation. Satellar har också ett väldigt kompetent näthanteringsverktyg som heter Netco. Och Netco, där kan man då sätta upp nätet i datorn och rita ut hur man vill att kommunikationen ska fungera. Genom att planera sitt nät i Netco så får man en effektiv infrastruktur i sitt nätverk. Satellar har också stöd för nätövervakning via både SNMP och det egna övervakningsprogrammet Satel NMS. Satellar är ett väldigt robust modem avsett för kommunikation i krävande applikationer. Vi berättar gärna mer om Satellar, besök vår hemsida eller hör av dig till oss så berättar vi mera om vad produkten kan göra för dig. Tack för att du lyssnade.